Plötsligt hörde jag dörrklockan ljuda genom huset. Pappas steg tog sig snabbt fram över hallgolvet. Ett ögonblick blev det tyst. Jag klev närmare min dörr. För att inte höra vad som hände. En främmande röst talade högt. Mycket bestämt sa den att mamma och pappa måste hålla reda på Sandra bättre. Det var mig de pratade om. Vad hade jag gjort? Den främmande rösten sa att Sandra inte kunde springa omkring naken i skogen. Vad pratade han om? Jag hade aldrig varit naken i skogen. Mamma och pappa svarade inte. Jag hörde hur ytterdörren stängdes. Långt bort befann sig pappas upprörda röst som pratade med den främmande, bestämda rösten. Jag förstod att de stod på grusgången och pratade. Varför sa någon som jag inte kände att jag sprang omkring naken i skogen? Ytterdörren öppnades och en bil körde iväg. Plötsligt började ett obehagligt gnällande spridas genom huset. Det blev högre och högre. Tog sig hela vägen in under min dörrkant. Ett plågsamt och gnyende tjut som inte ville ta slut. Jag öppnade försiktigt dörren och kikade ut genom dörrspringan. Men stängde den lika snabbt igen. Där ute på vardagsrumsgolvet såg jag mig själv. Jag satt och gnydde och gungade fram och tillbaka. Jag var helt naken. Min kropp såg förvriden och konstig ut. Jag var smutsig och mitt hår var stökigt ihoptrasslat. Ett ögonblick blev jag rädd att jag bytt personlighet och jag var tvungen att kolla mig i spegeln. Jag blev lättad. Det var fortfarande jag som var jag. Men det läskiga var den där människan, eller varelsen, som satt där och var så lik mig. Mamma och pappa stod en bit ifrån och stirrade på varelsen som var en exakt kopia. Jag vände mig mot lillsyrran. Hon kramade om mig. Det brukade hon alltid göra när jag var rädd för något. Var inte rädd, det finns inga monster, bara jag, sa hon och slog ut med armarna och såg nästan själv överraskad ut. Hon kröp ner för min säng och tittade under sängen. Inga monster, ropade hon glatt. Tuva trodde att alla monster bodde under sängar. Hon var övertygad om att de kunde vinna över dem allihop. Jag låste min dörr på musiken. Jag hade inte sett någon utomjording i hela mitt liv. Men jag kunde mycket väl tänka mig att det var just precis så här som en utomjording skulle göra. Var det dags att byta ut mig nu? Jag tänkte vägra. Aldrig att den skulle få tag i mig. För säkert skulle jag ner handdukar längst ner vid min dörr. Om den skulle få för sig att komma in den vägen. Jag hade suttit på min säng en halvtimme. Musiken var på hög volym. Några kraftiga bankningar hördes på dörren. Dunk, dunk, dunk. Och så tyst. Dunk, dunk, dunk. Jag vred upp musiken högre. Ville inte höra. Tuva låg ihopkrupen till mig och sov. Dunk, dunk, dunk. Det bankade på dörren igen. Jag stängde av musiken. Vad vill ni? Lämna mig i fred! Skrek jag. Det var tyst en lång stund. Så hördes pappas röst som bad mig öppna. Visst, svarade jag. Så där monstret kan ta mig, va? Glöm det. Jag väntade på att pappa skulle svara mig. Ingenting hördes. Försiktigt smög jag fram till nyckelhålet för att kika ut. I samma stund stack någon en nyckel i dörren från andra sidan. Nyckeln vreds om. Dörren gick upp. Pappa klev snabbt in till mig. Stängde dörren efter sig. Han var svettig. Kläderna i fullständig oordning. Jag lade märke till att han hade rivsår över kinden. Han såg allvarligt på mig och bad mig sätta mig till honom i sängen. Motvilligt funkade jag bredvid honom. Jag var beredd att när som helst springa upp, rusa ut i rummet om det var nödvändigt. Jag tänkte på alla möjliga filmer som jag sett, mest de utomjordingar i. Det var väldigt vanligt att de tog över människors kroppar. Vem visste om pappa verkligen var pappa? Hans riktiga kropp var kanske någon annanstans. Jag satt på kanten av sängen, en bra bit bort från honom för säkerhets skull. Pappa stirrade framför sig. Kommer du ihåg när vi har berättat för dig om Teresa? Jag nickade försiktigt. Det var hon som varit min syster en gång för länge sedan. Min tvillingssyster, hon som försvann. Jag tror till och med att jag kommer ihåg hennes skratt. Hon skrattade mycket, Teresa. Det säger alltid mamma när hon pratar om henne. Teresa, eller Thea som jag brukade kalla henne. Föreställ dig vår svampskog, sa pappa. Jag tänkte med skogen med all svamp. Föreställ dig vår svampskog en helt vanlig höstdag. Vi är ute och plockar svamp, som vi brukar när det är höst. Det är ett underbart väder. Det finns så mycket svamp att hitta. Du har fyllt 4 år och du älskar att ge dig iväg på egna äventyr. Redan då.
Du snubblar fram över stenar och rötter, men är uppe lika snabbt igen. Just den här dagen har vi matsäck med oss. Medan mamma plockar svamp dukar jag upp. Du hoppar fram och tillbaka alldeles intill mig. Din syster Teresa hjälper mamma plocka svamp. Tror jag i alla fall. Mamma tror att Teresa är med mig och dukar upp. Pappa tystnade. Jag stirrade förfärat på honom. Varför pratade han om det här nu? Jag hade ingen syster längre. Eller vad menade han? Plötsligt vände sig pappa tvärt emot mig. Hör på mig, sa han. Hör på mig och försök att förstå. Pappa tog tag i min hand. De har hittat din syster Teresa. Din Thea. De har hittat henne nu idag. Min tvillingssyster. Kom så får ni träffas. Jag gick försiktigt fram mot mamma. Höll andan av spänning. Flickan som satt insvept i filten sänkte blicken och följde mina steg. Hennes ögon såg väldigt misstänksamma ut. På sin vakt. Det är ju bara jag, ville jag ropa. Din syster! Plötsligt reste hon sig upp på alla fyra. Hennes panna rynkades. Hennes ögon blev hotfulla. Hennes mun öppnade sig ett ilsket grin, blottade tänderna. Från strupen kom ett dovt morrande ljud. Jag svalde, stannade mina steg. Mamma såg mellan mig och Thea. Så är Teresa ingen fara. Thea morrade fortfarande och backade bakåt. Mamma nickade mot mig. Kom då gumman, kom! Jag ruskade på huvudet. Thea verkade inte gilla mig och hennes tänder såg vassa ut. Hon verkar arg, varför säger hon inget? Mamma försökte nå Thea men hon backade undan. Thea gnydde oroat och stirrade mot mig. Hon är bara rädd för dig. Ja, för oss alla egentligen. Det verkar som hon har levt med djuren i skogen. Hennes beteende påminner om vargarna så de fann henne i en varglya. Men tänk dig själv att plötsligt vara bland människor när du kanske varit bland vargar mer än halva ditt liv. Jag betraktade henne. Hon såg inte särskilt rädd ut. Hela hon verkade arg och farlig. Mamma tog tag i henne och försökte dra henne till sig. Aj! Det var mamma som skrek. Thea hade varit snabb och huggit mamma rakt över handen. Så hårt att det börjat blöda. Jag backade ett par steg. Aldrig att jag skulle gå fram. Aldrig att jag skulle hälsa på henne. Thea stirrade hotfullt mot mig. Reste sig på alla fyra. Jag backade ett steg till. Pappa la en hand mot mig. Jag tror du gör henne nervös. Nervös? Vad gjorde hon mig då? Var det någon som var nervös så var det väl jag? Thea skakade av sig filten, lutade sig bakåt. Jag kände det i luften innan det hände. Det var som jag förstod vad hon tänkte göra. Med ett enda långt språng var hon framme vid mig. Hon kastade sig rakt mot mig och morrade. Vrålade först och morrade sedan. Jag for omkull på golvet med henne över mig. Hon var stark. Jag försökte åla mig bort från henne. Plötsligt hade jag hennes tänder kring ett av mina ben. Det gjorde ont. Jag blev rädd. Jag skrek rätt ut. Det gjorde hon också. Och släppte mitt ben. Jag såg mot mamma som inte släppte Thea med blicken. Mamma! Jag kunde inte hålla tillbaka tårarna. Jag som hade hoppats få min syster tillbaka. Och istället var där ett monster. Ett monster!